Tja, Max Nyman, och välkomna till den här nya videon. Jag hade tänkt att skaffa en workout, och då kanske ni tänker att om en Beat Saber kommer du köra då, såklart, för att det ger en bra workout liksom. Men nej, jag hittade ett annat spel här som heter On Shape. Och det här spelet är lite annorlunda. Det är lite som Beat Saber fast utan lasvärd, och man ska istället bara röra sig. Så vi testar. Hohoho, det är hål i väggen praktiskt taget. Hade jag min arm snett där? Nej. Oh, fan. Det här är helt kul då. Lite läskigt också. Oh, jävlar, det blir mycket här. Nej. Oh shit. Hur fan klarar den där ens? Gud, okej. Okay. Jag känner att det här kommer bli en svår grej till slut. När det blir svårare. Lite stel dans typ. Nej, jag failar alltid på den. Jag vet inte vad det är fel. Men vad gör jag fel där? Jag har ingen aning vad det är. Okej, det här är för lätt. Jag vet att jag failade, men det känns som att det går för långsamt. Vi kör en annan på medium. Okej, okay, let's go. Åh, just det, man ska ta sån här så. Kolla, lättare på medien för fan. Okej, okay, tror jag. Jag tror jag är redo för hard nu. Play hard. Åh, oh, det står som det. Okej, här. Då kör vi. Måste komma in i min zen, Marcus. Okej. Fan, när jag klickar bort menyn. Åh, shit. Crap. Jag råkar klicka upp menyn. Jag vet inte om ni såg det. Förmodligen gjorde ni. Okej, vi testar igen. Nu. Nu jävlar. Nu jävlar är jag redo. Jag kan dansa. Jag är inte rädd. Okej. Huh.
Okej. Okej. Hard och lite svårt. Vi går till menyn igen. Vi kan köra den här istället. Workout crap. Eller vad det nu står på den där. Crap is Dimitrion. Det här var jobbigare än jag tänkte mig. Since startup 12 minuter. Jag bara kör 12 minuter och det är redan så här svårt. Det är lugnt. Jag klarar det här, vi kör medium på den här. Okej. Kom igen då. Fan, vad svårt det var då. Det är fortfarande den här kvar. Den här och medium. Om det går i någon ordning så borde den här vara svårast, så vi får se. Vi kan kanske klara första jag har. Jag vet inte vad man ska göra på den där. När han håller så. Är det så här? Är det så? Är det bakom ryggen? Hur fan ska jag hålla för att jag failar alltid bra? Vi testar. Hard. På den första istället. Okej, okay, let's go. Det är svårt som fan. Jag tror vi klarar den medium, vad fan. Hur kunde den här vara så lätt? Den är hur lätt som helst. Hur kan den här vara medium? Kolla, jag kom på 30:e plats av hela världen. Åh, gud. Det här måste vara lätt på hard. Fan. Okej. Fan. Nu känner jag mig redo för hard. Eller jag menar medium var vi på. Okej, jag menar medium. Jag måste kolla på mitt desktop. Se vad är det som händer. Ingenting har failat i redigeringen. Jag ska bara kolla om Audacity fortfarande spelar in. Ser bra ut. Det låter som att det regnar ute. Jag försöker bara stala så mycket som möjligt bara för att jag ska slippa köra det, men det kommer inte gå. Vi kör de tre sista försöken på medium på den här banan. Och alla. Nej, vad fan skojar du mig? Det var de där igen. Andra försöket. Plang. Plang. Plung. Plang.
Blö! Ho! He! Ha! He! Ho! He! Crap! He! Ho! He! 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 Ho! He! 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 Ho! He! He! Ho! He! He! Ho! He! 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 Åh! Åh, tack så mycket! Tack så mycket! Tack så mycket all publik! Tack så mycket! Åh, tack så mycket du! Jag kom 20:e plats. Jag skulle ha sagt att det var ganska bra. Tack så mycket för att ni har kollat och såna grejer. Vill ni se mer? Glöm inte trumma upp. Trumma upp. Och alla såna här grejer. Tack så mycket för att ni har kollat. Ha det så bra. Och hej då. Ah! Ja! Ja! Ba! He! Ho! Ha! Na!